Idag ska jag läsa Osynligt med Alfons av Gunilla Bergström. Här är Alfons Åberg, snart 6 år. Han och Victor ska leka, men pappa är stenhård. Han har vårstädat. Det är så städat som man känner sig inte hemma här hemma. Varenda sak på plats. Inte en leksak får tas fram, säger han när han ska iväg och handla. Vi får ha småbilarna enbart, bara småbilarna. Men inga borrbitar och spelkulor och legoplock får ligga fram och drälla. När jag kommer tillbaka, bara enbart småbilarna. Alla andra leksaker är förbjudet. Bra, säger Alfons och Victor, för vi ska ha just bilarna. Vi ska bygga en ny värld, ett rike. Riket ska vi vara här i vardagsrummet. Jo, tycker Victor, det ska bli en världsdel. Eller en egen ö. Ja, tycker Alfons, ön ska heta Öland. Eller Emanien. Ja, Emanien, säger vi. Och det ska vara vatten runt riket, hittar Victor på. Och hämtar långa halsdukar och lägger som vallgrav. Där innanför ligger Emanien. Och så behövs ett slott. Ett presidentpalats för rikets härskare. Alfons och Victor tänker på borgbitarna i Alfons rum. De skulle passa bra till slottsbygget. Men de är vårstädade, förbjudet att leka med. Det ska helst vara ett diamantslott, säger Victor. Såklart, tycker Alfons också. De funderar på glänsande diamantjuvelkristall. Victor kommer på det. Skålen på tv:n. Den är fin. Den glittrar. Titta vad den glittrar. Oj. Alfons hämtar finskålen. Från soffan bär Victor några kuddar som ska bli berg i deras rike. Lite skog behövs också. Krukväxter blir bra skog. Alfons vill ha slottet högt upp och sätter finskålen på en bergkudde. Och så behöver vi folk. Det ska finnas invånare på ön. Ja, soldater som vaktar slottet, säger Victor. Båda tänker på låda med små figurer i Alfons rum. Det skulle precis passa. Men de är vårstädade. Förbjudet. Vi får ta något annat. De ser överallt efter något som passar till soldater. Det behövs ganska många, 8-12 stycken. Vad kan passa? De spejar och spanar, men finner inga bra 8-12 soldater. Kanske i köket. Där finns det grejer. Titta uppe på hyllan där. Alfons pekar på kryddorna. Många smala burkar. Mer än 8-12 stycken. Ja, och locken är som soldathjälmar, säger Victor genast. I en låda så finner han en bra sil. Som kan bli bur. Eller fängelse i Emanien. Den höga smala vasen kan bli utkikstorn. Så här bygger de Emanias rike. Alfons ställer ut kryddburkarna till soldater. En får stå i höga utkiksvasen på spaning ifall fiender skulle synas långt bort. En annan blir vakt vid fängelseburen. Pappas tofflor lånar dem som båtar i vallgraven. Och småbilarna då? De får vara småbilar bara. Vi parkerar dem utanför så länge. Bestämmer dem. Åh, Emanien! 11 soldater vaktar slottet och 12 bevakar fängelseburen. Ett lejon har de fångat
och håller där inne. Sen ska soldaterna söka fler vilddjur och göra ett zoo åt härskaren. Vakten i utkiken spanar kanske tigrar och hyener närmar sig att fånga. Förresten ska härskaren fara iväg med båt ut i vida världen och söka kärleken. Någon prinsessa. Men var ligger Umanien? I rymden, frågar Viktor. Nej, rymden, det är så vanligt. Umanien ligger i, det ligger i havets djup, bestämmer Alfons och Viktor. Och över havets djup styr två mycket, mycket kloka män. Det är de själva. När vi lever där, då får vi simma som fiskar väl? Såklart, Alfons och Viktor blir fiskar och glider runt och kikar ner på sitt rike när de styr och bestämmer. Mycket kan hända. Lejonet rymmer, men tolvansoldaten ser det och sätter fart på de andra. Härskaren i slottet tar någon färd ut i världen efter kärleken och stora skatter. Han kanske fastnar i gapet på en haj och måste räddas av sina soldater. Och kanske finner de vraket av ett sjunket skepp. Det kan vara ett sjörövarskepp. Alfons och Viktor hittar på många äventyr. De har roligt. Länge, länge. Ända tills det rasslar till i ytterdörren. Oj! Pappa kommer hem! Bråttom! Hela riket måste bort bums! Viktor och Alfons får full fart att lägga tillbaks alla soldatkryddburkar och kuddar och halsdukar och skogskrukväxter. Och så silfängelset till kökslådan. Vilket spring! Ska de hinna? Oj, vad de springer. Nästan allt hinner de städa bort. Kvar är bara skålen som var slott och pappas tofflor. Pappa kommer och han skriker till. Vad är detta? Skålen mitt på golvet. Finskålen. Den finaste vi har. Upp och ner på golvet. Fy attarna namma. Och där är tofflorna som jag precis letade efter. Alfons ger dem till pappa. Här är tofflorna. Förlåt. De var båtar. Så de är nog lite blöta förstås. Pappa tar tofflorna. Han tittar noga. Vadå blöta? De är väl som vanligt, säger han och tar på sig. Medan Viktor försiktigt bär tillbaka finskålen. Vad menar du blöta? Frågar pappa igen. Nej, förlåt, det var fel, mumlar Alfons och måste skratta för sig själv. Viktor skrattar också, för båda minns. Det var ju i leken, förut, där i havets djup. Det var där som tofflorna var båtar. De ser på varandra och gör en hemlig min. Och tänker på att det finns sånt som inte syns att det finns. Det kan pappa inte veta, för han var ju inte med. Men både Viktor och Alfons var där, de vet. Pappa är så nöjd och glad och finskålen är på plats igen. Inte minsta byggbit eller legoplock ligger framme och skräpar. Trevligt att ni bara lekte med småbilarna idag. Precis som jag bad, säger han. Småbilarna? De kom ju aldrig med i leken i havets djup. Alfons och Viktor skrattar igen och tänker på sånt som inte syns att det finns. Hela riken kan finnas, som inte syns. Och fiskfolk. Tack så mycket.